Pappisarna, kom då. Vad gör ni där uppe? Kom då. Är ni helt duktiga som kommer? Då har jag någon godis till här. Nej, snålt. Kan inte komma och vara här ute? Kom se, är ni törstig? Är ni uppe och dricka vatten? Kom då! Kom! Törstiga! Man blir av att busa. Det kommer tjejen! Ja, det kommer tjejen! Gud! Yrva, det vet vi då. Kom då, valparna, vad sprang ni in för? Kom då. Oops, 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 oops. Ska du komma då? Kom lillknotten. Kom då.
Tycker du inte att du är vägen nu, Facko? Kom ner. Facko, kom. Jag blir kraftig slut. Ja. När de väl var ute en timme ungefär, nu syns det att nu ska de nog leta sig någon plats och sova. Där tyckte den större hannen att det var bra, tycker jag också. Man får inte ligga ute mitt på gräsmattan, då kan de stora fåglarna komma och ta. Nu ska de bädda lite i gropen.